Hej och välkommen tillbaka till en helt ny video med mig, Svensk Drama. Idag är vi inne på Hellcase och vill ni lägga in på sidan, klicka refill i högra hörnet. Skriv in min promokod Svensk Drama, klicka apply så får du 10% extra vid din deposit. Så lägger du in 10 miljoner så får du 1 miljon helt gratis, tror jag. Någonting sånt där. Och sen glöm inte av att vi har en giveaway på ett par gloves och lite andra skins för $100. Och den kommer dras om bara några timmar, så till att joina i beskrivningen så fort som möjligt. Och med det så slänger vi oss rätt in i videon. Okej, så kan vi börja med våran gamla goding Premium Case. Vi kommer köra två stycken för $65. Så ska vi se vad vi kan få för någonting smarrigt. Okej, Wasteland Rebel, den är inte helt kass. $35 la vi in och vi får 38, så profit, absolut, vi behåller dem. Okej, vi kör lite case hardened cases för $45. Ska vi se vad vi kan få. Det är typ antingen nej, jag trodde vi fick gloves, shit. Okej, vi fick bajs tyvärr. Vi gick riktigt, riktigt back. Fast vi fick en shard, fan vad nice. Säljer dem. Okej, den här såg ganska smarrig ut. Den heter Killjoy och jag testar den, $22. Ska se om vi kan få någonting nice. Och vi får en Phantom Disrupt. Vad är den värd? Okej, 20. Vi behåller den och vi gick back. Vi kör två stycken, $44. Okej, kom igen. Ge oss langa in. Okej, vi får en Stalker och en Cyrex. Vad är de värda? Åh, fy fan. Nej, det var inget bra. Vi säljer dem. Okej, boys. Jag kommer köra en liten Mass Immune Knives. 126. Den är dyr, men den är, alltså, den är inte för dyr. Så vi slänger iväg en sån. Hoppas att vi får något riktigt nice. Åh, Faden. Nej, nej, nej. Okej, vi får Urban Masked. 125 tror jag den kostar. Och vi fick 85. Säljer den. Kör den till. Let's fucking go. Kom igen, blue steel. Okej, nej. Alltså, varför går den över på alla feta knivar? 105. Vet ni vad vi måste göra, boys? Vi måste göra en liten snabb upgrade-ish för 163. Okej, boys, jag har bestämt mig nu. Vi ska köra 163 värde av skitskins till den här feta Nomad Knife Slaughter. Let's fucking go. 44%. Langa in den, langa in den. Så ja, enkel match. Let's fucking go. Okej, vi hittar en Panda Knives case för 121 som jag tänker vi kör. Okej, vi rullar och vi får Huntsman. Okej, vad är den värd? Fan, 120. Är den inte värd mer än så? Ah, vi gick back. Dock fick vi en shard. Alltså, vi får mycket feta shards dock. Ska vi göra en... Okej, back to back. Okej, boys, back to back. En upgrade till på den här fula kniven. Huntsman till Classic. 43%. Kom igen, langa in den. Yes, oh ja. Let's go, let's fucking go. Okej, boys, jag kommer köra Ruby Cherry. Den här kostar $450. Vi har ungefär 1000 balance, så jag tror vi har gått profit några $100 i alla fall, minst. Och jag tänker så här: det är go in or go home. För det här är fucking, det här är en riktigt fucking fucked up case. Jag kommer be till gudarna av Hellcase. Hellcase, snälla, ge mig någonting nice. Nu kör vi. Let's go. $450. Kom igen. $450. Snälla. Okej, Doppler. Vad är den värd? 450. Kom igen. Vad är den värd? Nope. Vad är den värd? Nej, oh my god. Boys. Okej, boys. Back to back. En andra. Nej, tredje blir det. Fan, det blir... No, den här kniven körde vi upgrade på. Den här kniven körde vi upgrade på. Och den här fick vi i $450-casen. Så vi gick back $200. Det enda sättet att köra tillbaks är att köra en upgrade. Och ni vet att jag älskar upgrade. Och ni vet att jag älskar att vinna. Kom igen nu. Snälla. Back to back. Tre gånger. Nej. Fan, vad nära. Oh my god, vad nära. Fan. Boys and Grills, ni vet att det inte finns någon återvändo. Det är antingen vinna eller torska allt du äger. Så jag tänker att vi gör precis det och kör lite upgrades. Vi har 528 till 1200. Alltså det här, vi är nu back 4-300 tror jag. Om jag minns rätt, det vet ni bättre än jag. Och jag vill gå profit. Och det är 40%. Okej, nu kör vi. Fröken Stina med ögon så fina, vackra små händer och röda läppar små.
Okej, boys and grills, det gick åt helvete. Men vill ni däremot ha någonting roligare än de här videorna när jag torskar, så gå in på my giveaways. Här har ni min giveaway, $100 gloves. Ni vet vad ni ska göra, joina den och så vinn dem. För att jag vinner ingenting, jag fan torskar alltid. Så, very nice. Sen vill jag även säga att vill ni få $1 helt gratis att betta för på roulette, som ni kan dubbla till exempelvis på, om ni satsar de här $1 på grön, så kan ni dubbla det till 140 spänn. Klicka på redeem code och skriv in min kod svensk drama, aktivera koden, så får ni helt enkelt 100 coins att betta för, eller 1000 coins att betta för, som motsvarar $1. Så som sagt, tack för att ni har kollat och så får ni ha det bra. Tja.